Än en gång vill jag närma mig mina vänner med min konst. En konst som jag vill visa men inte säga. En konst från då och nu. Mötet med min publik är en viktig kick för mig. En chans att möta ögonblicken, höra kritiken och ta upp vår gemensamma flygning i tankarnas universum. Sen många år tillbaka har jag försökt att vända blicken inåt, på mig själv. Medvetet har jag vägrat att sälja mina tavlor, denna färgglada kod som ledde till min själ och mina drömmar om kärlek, omhet, kunskap och uppror. Jag har vänt ryggen mot religionen och kastat över bord alla skrämmande sagor och förklaringar för min existens. Nu vet jag att det enda som jag äger är min själ, min konst och filmskapandet. Om jag är den jag är och inte vad jag har, kan ingen beröra mig, min trygghet och min känsla av identitet. Om det är sant att fegheten är det värsta av alla synder, då är kärleken det som ger mig kraft att simma motströms. Välkomna till min utställning. Ja, jag tycker det var jättefint. Allt är otroligt vackert. Han målar mycket olika saker. Ja, det är en upplevelse att vara i hans. Ja, precis. Ja, framförallt att det är hans hela livets verk. Det var otroligt svårt att välja bland de några hundra stycken som han visade här. Så det är väldigt olika stilar, olika. Well, I find it's very nice. It's very many pictures for your interests, your vision. Uh-huh. But I like it very much. Which one do you like mostly? Oh, there are many. There are many. Mm-hmm. I think it's very important to see the ideas, the background, but not only the ideas. The vision of this something beautiful. Very many things, beautiful things also. I cannot tell you if one picture. Mm-hmm. I think there are many. There are many. You prefer landscapes or women? Well, the second one. Are you also busy? Ja. Mm-hmm. Helt otroligt alltså. Jag tycker att det är... Oj. Jag är så imponerad. Mm. Det här är stora grejer. Mm. Ja, jag också. Helt, vilken tecknare. Vilken kolla. Ja, det var jättefint. Du får bara behålla det här privat. Nej, det är för YouTube, för grupperna. Nej, vi glömmer det. Utan jag vill bara säga att det här är en fantastisk fin utställning. Hej, vad tänker du om utställning? Fint. Vilken bilder du gillar? Allegorisk. Allegorisk. Of course, it's the most allegory where I love very much. Yeah, it's heavenly. Contact with the history, with the culture, and open the mind of the people. Open the mind of the people. Absolutely. That's important, yes. But I don't see any priceless on it. I don't say. Vast. No. Since about 30 years. So? Never again. No money. Money and culture. You don't need it. Have nothing to do. Oh, yes, I need. But money and culture has nothing to do. Art is art. It's art. Comes from the if heart. If I start sell things, and he said somebody to me, oh, Matteo, paint that, I like that, they love that.
to be, then it's been like, I will be like obliged. In jail. I will be like in the jail. So money is jail. To have jail, to be is important. So that's voilà. It. Et voilà, madame. Vous parlez français aussi? No. No, alors. Merci. But I'm going to remember the rest of my life. I will remember what you just said. Thank you. Because you're the first artist I've ever met who says who said like that. That's important. You're absolutely right. That's exactly what I mean. Jag tycker att hans landskaps... Ja. Jag tycker om framförallt de här naturbilderna. Ja. Det är berget där och en liten där tavlan med byn eller vad det är nedanför. Ja. Mycket bra, mycket bra. Jag är ju, jag älskar ju naturen. Va? Och därför så är det här sånt som fångar mitt intresse. Va? Mer än de här porträtten människorna. Utan det är naturen som är viktig för mig. Ja, det är sant. Ja. Ja, vad tycker ni om Matteos kvinnor på den här vägen? Ja. Både och. Han har också väldigt mycket av den här grekiska mytologin. Ja. Nej, men det är väl okej, men det är inte riktigt min stil. Inte. Det är mera för mig är det naturen som gör det är bra. Den är jättefin, en riktig retrospektiv alltså, från början till idag. Alltså. Det är jättefina grejer allihopa, både akvarellerna och teckningarna och målningarna allihopa. Jättefina. Har du någon favorit? Ja, jag kan inte säga en favorit, det är många. Många. Det är många, det är svårt att välja bland dem. Jättemånga. Det är kul att se allihopa samlade. Vidare, vidare. Och den är speciellt. Det är speciellt. Det handlar om Minotaurus och det handlar om det som har präglat hela mitt liv hela tiden. Och det är ett fint. Ja, då går vi vidare nu. Det är Ariadne på Naxos. Den som kan Minotaurus och ett Theseas berättelse, då vet att Ariadne... Det finns också en opera med Ariadne. Vem? Jag vet vem det är här. Jag vet vem det är här. Det är min kompis Marx. Oj. Aha. Det är jorden, det är Minotaurus. Aha. Och det är alla vi som roterar runt om prästerskap, McDonalds, militär, diktaturen och alltihop. Titta, det går runt och runt och runt och runt och runt. Mm. Och jag tror att det som kommer att vinna på slutet, även om man inte tror längre. Men jag tror. Aha. Och det ska tro, därför det finns ingen annan möjlighet. Vad är det då? Det är jättefint. Jag gick en saga. Det heter 60-talet konstskola i Tyskland. 6 av 10 illustration till min berättelse. The Moonshine Prince. Moonshine Prince. Oh. Och det är fint. Väldigt bra. Väldigt bra. Uh-huh. Väldigt bra. Väldigt, väldigt bra teckningar. Väldigt fina teckningar. Oh. Så det är din bild? Ja. Yes. Är det Matteo här? Flygande? Var det här? Flygande? Uh-huh. Nej, det är inte Matteo. Inte Matteo? Nej. Vem är det? Det är en ängel. Okej. Okay. Så han är ingen ängel? Nej, Matteo nej. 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 Oj då. Han är ingen ängel. Och du finns här på bilden också? Där är jag. Wow. Oj, fin. Det står här religion, fanatism, kapitalism, nationalism, okunnighet. Allt som motarbetar människas gudomliga förmöga att älska. Mm-hmm. Och precis vad jag tror också. Mm. Och det är inte första gången som en utställning som man målar så, men det lägger jag alltid så att människor börjar tänka lite grann. Vad vill man göra? Vad vill man från livet göra? Vad betyder att vara istället för att ha? Och så vidare och så vidare. Mm. Ja, och jag började. Den här? Ja, det är samma sak. Det är okay. Allt som heter religion. Du säger här, ortodox, katolik, jude, muslim. Ja, okay. Den tragiska religion som finns. Och det är en ortodox. Oj, vilken ansikte. Ja, från en teckning som jag gjort, en illustration som jag gjorde för tidningen Vi, år var 1965. 65.